match. Och vi börjar med andra pristagarna Linköping och vi ber lagkapten Tony Marosvic gå fram och hämta pokalen. Stort grattis Linköping! Segrare i denna tre dagars turnering. Och vi ber lagkapten i Lindås gå fram och hämta den största pokalen. Stort grattis Lindås Waves! Vi får en pokal lite till. Vi har en värdecheck. Vi ber lagkapten komma hit. Vinnare i Fatpipe Invitation Cup 2015 i klass JAS. Innebär alltså att Lindås Waves har vunnit saker till ett värde av 10 000 kronor från Fatpipe. Stort grattis igen Lindås. Kör försiktigt här.